som är, bör kulturen ha en roll i totalförsvaret? Kriget i Ukraina har ju visat att kulturen, inte minst kulturarvet, kan bli en måltavla. Lätt blir en måltavla, men en erfarenhet är också att kulturen och inte minst scenkonsten kan spela en stor roll för att göra samhället robust och för att skapa en försvarsvilja. Och vi ska först få en bakgrund till den här frågeställningen av Camilla Asp som är överdirektör på Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Sen blir det andra infallsvinklar på frågan. Välkommen Camilla Asp. Tack så mycket och stort tack för att jag får besöka er på den här dagen och prata om något så viktigt som totalförsvaret. Och MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, vi har ju rollen att stötta samhället. Alltså vi har flera olika roller, men bland annat att stötta samhället att bygga upp sin beredskap. Och det är lite det jag kommer prata om just idag i den rollen. Och vi jobbar med det civila försvaret och den civila beredskapen. Sen vet ni ju, sen har vi ju det militära försvaret också, men det är ju framförallt Försvarsmakten. 2015 så återupptog Sverige planeringen för höjd beredskap, alltså att förbereda sig att ha en beredskap för att hantera en krigsfara eller ett krig. Det gör man för att kunna motstå och hantera en sån fruktansvärd händelse, men man gör ju det också för att vara avskräckande. Är man stark i sin beredskap så är man ju också avskräckande. Och varför gjorde vi det? Varför återupptog Sverige den? Det var ju såklart ett försämrat säkerhetspolitiskt läge. Vi såg ju redan 2015 Rysslands agerande mot Ukraina. Och ännu värre har det blivit sedan det fullskaliga kriget nu för ett år sedan. Det är ju inget nytt att vi planerar för höjd beredskap i Sverige. Det gjorde vi ju förr. Men någon gång under 80- och kanske framförallt 90-talet så monterades den civila beredskapen ner. Fram till dess, och det byggdes på under första och andra världskriget, och fram till dess så hade Sverige så väldigt välplanerad beredskap. Om den funkade vet vi ju inte, men den var väldigt välplanerad. Vi hade stora lager med varor, allt som människor behöver, mat, vatten, allt som industrin behöver. Det var tryck, svarta maskiner för att kunna trycka tidningar, det var skosulor och allt man behövde göra skor. Allt sånt fanns i lager, eller att man hade tecknat avtal med företag att de skulle leverera sådana saker. Det fanns planeringar om det skulle hända någonting. Man kanske skulle utrymma en hel stad, Malmö. Hur skulle man göra då? Jo, vilka byar eller små kommuner i Småland skulle de åka till? Hur skulle de ta sig dit? Var skulle de bo? Skolor byggdes på ett sätt så att man skulle kunna bedriva akutsjukvård. Det är därför man ser skolor som byggdes på den tiden att de har breda portar, alltså breda dörrar som man skulle kunna gå in med bårar. Och för fanns ju också sängar i lagerna i skolorna och så vidare och så vidare. Men någon gång där på 80-90-talet så bedömde politiken att det säkerhetspolitiska läget var sånt att Sverige inte längre behövde planera för det, för ett krig. Och tyvärr så har det ju visat sig att det inte stämmer. Så vad vi gör nu det är att vi bygger upp ett modernt civilt försvar. För samhället har ju naturligtvis ändrats väldigt mycket sedan 80-90-talet och hur det var då. Men vad är då ett civilt försvar? För många tror jag man lättare kan visualisera vad är ett militärt försvar. Men ett civilt försvar, vad är det för någonting? Jo, men det handlar om att skydda civilbefolkningen, se till att det finns skyddsrum, att man kan utrymma eller evakuera delar som jag pratade om tidigare, eller Hesa Fredrik och den här typen av varningssystem. Det andra handlar om att se till att vi har ett motståndskraftigt och stabilt samhälle som förmår leverera samhällsviktig verksamhet och annat som behövs i samhället. Det klassiska är ju såklart sjukvård, transporter, el och tele och alla de delarna som behöver fungera. Och det tredje exemplet jag kan ge, det handlar ju om att också jobba med informationspåverkan så att man inte falsk information får fäste och människors försvarsvilja. Så det är det som är några av de viktigaste delarna i det civila försvaret. Men då, temat för idag, det handlar ju om, har kulturen någon roll i totalförsvaret? Och jag tycker den här filmen från Scenkonst Öst och Teater Revolt visar väl varför kulturen är så viktig även under totalförsvaret. För
Varför skulle kulturen inte vara lika viktig under totalförsvar när människor har det som jobbigast än det är idag? Så kulturen har en oerhört viktig roll, och det såg man ju redan under andra världskriget. Det fanns ju planering för, och man gav ju förutsättningar för att kulturen skulle kunna verka även om det var... Det var ju jobbigt i andra världskriget även om vi inte var inne i krig. Så man gav förutsättningar för det, men också planering för att till exempel scenkonsten skulle kunna verka under väldigt svåra störningar som det var då. Och vi ser, och det vet ni ju också, i Ukraina hur viktigt kulturen är. Och då är det inte... Kulturarvet har ju en speciell roll, och kulturarvet har ju också en reglering just med undanförsel av kulturarv och hur man skyddar sådär. Men man ser ju också i Ukraina att all annan konst också har en oerhört viktig roll. Så ni har en jätteviktig roll i totalförsvaret. Det liksom bara är så. Så det. En del tror ju på samma tema där, att man lägger ner mycket av den här typen av verksamhet. Men jag skulle bara säga det att i totalförsvaret, så för allra flesta så handlar det om att gå till jobbet som vanligt. Det finns något som heter totalförsvarsplikt. Det är att alla mellan 16 och 70 år har en plikt att jobba i ett totalförsvar. Och för de allra flesta innebär det att man går till jobbet som vanligt. Visst kan det vara så att man kanske har sin krigsplacering i försvaret eller någon annanstans, men för allra flesta så är det inte så. Så ja, jag tänker jag kan stanna där egentligen, och så får jag chans att återkomma om inte du hade någon fråga. Nej, men nu. Du har också lagt ut bra trådar för panelsamtalet. Ja, jag hoppas nu. Det. Så kommer du tillbaka och du gör en kommentar tillsammans med ja. Kajsa Ravin som är generaldirektör ja. På Kulturrådet. Så att få se vad de säger i panelen. Absolut. Ja. Men då hoppas jag att budskapet gick fram i alla fall. Det gjorde det säkert. Tack så mycket. Tack. Och då är det plats på scen för Pia Kronqvist, vd på Scenkonst Öst. Tobias Theorell som är konstnärlig chef för Folkoperan. Emma Ahlström Köster, moderat ledamot av kulturutskottet. Och Lawen Redar, socialdemokrat och kulturpolitisk talesperson för partiet. Jag tänkte, Camilla Asp la ju egentligen en fråga här direkt till er som jag hade tänkt ställa lite senare, men jag formulerar om rubrikfrågan lite och säger så här då. Ni som tycker att kulturen bör vara en tydligare del av totalförsvaret, räck upp en hand. Ja. Ja. Överens alltså. Vad bra. Pia, jag tänkte du skulle börja. Ja. Jag vet att du för ganska länge sedan började dra i den här frågan. Vad skulle du göra som ansvarig för Östgötateatern om det blev en konflikt eller till och med en krigssituation? Berätta hur det gick. Ja, det började med när kriget började i Ukraina. Så undrade jag, så här, vad har vi för roll om det skulle komma till Sverige? Och då kontaktade jag efter ett tag en ledande politiker i Norrköping som bar lite så där, ja men det är en bra fråga, jag vet faktiskt inte. Prata med regionen. Och då är det så här att vi har, och det är inte så konstigt att han sa det, för att Region Östergötland är den största ägaren av Scenkonst Öst. Så då kontaktade jag regionen via ett, du vet, vi har såna här ägarsamtal, och frågade då en ledande tjänsteperson där, vad har vi för roll? Och han var också frågande och sa liksom, du kanske ska prata med Norrköping. Och då sa jag, det har jag gjort. Och just att vi var lite alla både jag och dem. Vi förstod ju att, eller jag tycker att vi har en viktig roll att fylla. Men riktigt vad hur den rollen ser ut är inte så enkel att veta. Dessutom är det ju så här att Region Östergötland är ju ansvarig för sjukvården. Och det är klart att man börjar med att se till att man säkrar upp sjukvård och livsmedelsförsörjning i en fråga om att man ska börja rusta. Så att det slutade i alla fall med att sen så fick jag svar. Och då håller Region Östergötland på att jobba fram en plan för civilförsvaret. Och så fick jag ta del av den här. Den är under process fortfarande, ska sägas. Så att det var jättefint. Och de har en projektledare som hjälpte mig med frågor som jag tog vidare till vår ledning. Och sen hade vi en workshop för inte jättelänge sedan. Där vi formulerade en del, ja, vad ska man säga, ledord eller vad vi tycker är viktigt sådär, för oss. Och det var,
Nu pratar jag bara här. Ja, men kör på. Ja. Vad vi såg var bland annat att det är viktigt att... Vad han berättade för mig, den här projektledaren i regionen, det är ju precis det som Camilla sa alldeles nyss. Det är ju när en väpnad attack händer så är det ju två lägen egentligen. Det ena är att överleva. Och det andra är att behålla en normalitet. Därför att en väpnad attack sker ju en del av ett land, men det kanske inte sker i hela, eller det regelgör ju inte det, i hela landet. Det kan vi se i Ukraina till exempel. Så det han bad oss att fundera över hur vi kan upprätthålla normalitet och försvarsvilja. Eftersom det pågår så länge i regel. Och sen också hur vi kunde bidra i det läget att det sker ett väpnat överfall. Och vi har verksamhet både i Norrköping och Linköping, så vi har rätt mycket fordon, kort sagt. Så att det här började vi prata om. Vi är inte färdigpratade om det där och vi vet inte riktigt på vilket sätt vi ska bidra i det läget. Utan det måste vi fortsätta prata med MSB och regionen om. Men däremot så vet vi vad vi skulle göra, alltså vad som var viktigt för oss. Och det var bland annat att hedra hedra de demokratiska värdena. Och att konst också har, och vi har en viktig del att upprätthålla den mänskliga moralen. Mm. För i tider av krig så är det ju, man kan ju se det. Alltså, vi är ju lyckliga som har sluppit det i Sverige under så många hundra år. Men det är ju jätteviktigt att vi hjälper till. Och att konstens roll som sammanbindande kitt blir extra viktigt. Så det var tre saker som vi fortsätter titta vidare på. Mm. Jag tänker bara en snabb fråga. Jag antar att du tog kontakt med kollegor där och undrar hur de hade gjort. Ja, det gjorde jag. Vägledning någonstans. Och då är det så här att av dem jag frågade så är Göteborgsoperan bäst i klassen. Okej. Okay. Så Göteborgsoperan, vi är lite nyfikna på hur ni har gjort faktiskt, kort sagt. Okej. Okay. Det får vi ta med. Men det var väldigt många andra, precis som jag, som undrar, som inte har en tydlig plan för det här, men naturligtvis undrar. Mm. Tack. Och jobbar på det. Tobias Theorell, om du är konstnärlig ledare, om vi tänker oss att det blir en situation som är ansträngd, hotfull, kriget står inför dörren, skulle det påverka ditt sätt att arbeta och lägga repertoar och hantera de konstnärliga värdena? Ja, absolut. Ja, hur då? Jag tror att det skulle ju liksom, det skulle ju naturligtvis bli en känsla av att det faktiskt är någonting som står på spel. Jag tänker att jag är ju då född 1969, jag är uppväxt under kalla kriget och då fanns det ju liksom en hotbild och sådär, men det var ju som det var. Och sen har det varit en period, som vi alla vet, där det, liksom, det är väldigt mycket vi har tagit för givet och där det inte har funnits egentligen en känsla av att det faktiskt är någonting som vi spelar teater eller gör opera, att det liksom är, faktiskt betyder någonting. Men jag tror att det är klart att jag tror rent liksom konkret att det finns sådär att man skulle börja fundera på sådär, hur ska vi liksom kunna se till att konstnärerna kan skapa under trygga, liksom, hur hittar vi de där repetitionslokalerna? Alltså hur tänker vi kring, bara alltså rent praktiskt, var repeterar vi? Vad ska vi liksom, hur kommer det... sådana saker, för det är ju apropå beredskapslager, höll jag på att säga. Ja. Men jag tänker också, det har ju varit ett fokus på kulturarvet och där finns det ju regleringar, men den konsten, kultur som ni representerar, den är ju inte, har ju inte sådana liksom regelverk kring sig. Borde det vara så, tycker du? Ja, jag tror det. Jag hörde en... Hon är chef för en stor ett museum i Kiev. Mm. Vad heter hon? Olesia. Jag tror det. Ja. Som pratade om att... Alltså det var en sån här ögonöppnare för mig. Jag har liksom överhuvudtaget inte tänkt på det. Nämligen att vad det är som händer när det plötsligt... Alltså för dem då när det plötsligt man blir utsatt för en invasion... Där det plötsligt blir så här, ja men det är ju faktiskt så att det vi gör betyder någonting. Som är mer än bara att det är något trevligt att gå och titta på. Ja. Och det var faktiskt en aha-upplevelse.
Jag tänker på den devis som står på teatern här, Esaias Tegnérs ord, förkunna seklers sorg, förkunna seklers glädje. Det träffar ju rakt in i det här, alltså det är teatern är ett minne. Det är någonting som förvaltar de människor som liksom har gått bort. Man förvaltar så stora, stora kulturella och liksom, ja, civila värden. Ja, jag tänker att vi förvaltar ju och tänker framåt samtidigt. Ja, det är lite speciellt. Kopplar det här. Ja. Jag vet inte, det är ju liksom i museiverksamhet i alla fall i viss typ av, alltså när man pratar om kulturarv, då är det rent konkret liksom artefakter och bevara föremål. Så här. Vi har ju då en hel tradition som vi upprätthåller, allt från liksom sångteknik till liksom vad vi spelar och sådär. Men där vi ju liksom hela tiden går i en dialog, och det där tror jag är liksom viktigt. Ja, ja. Emma, ja. Hur ser det ut ur Moderaternas perspektiv? Hur ser ni på den här frågan? Ja, hur ser vi på den här frågan? Du är regeringens företrädare här. Regeringens röst här på det här fina evenemanget. Och jag vill börja lite grann där vi var vid introduktionen om den historien som vi har när det gäller försvarsfrågor. Det vill säga att vi har under lång period packat ihop, packat ner. Du var inne på det. Vi har varit lyckligt lottade att vi inte behövt att tänka försvar, beredskap på det sättet som många av våra grannländer har behövt att göra. Men där är vi ju inte längre, utan det ser ju annorlunda ut. Och det är ingen hemlighet att den här regeringen tycker att försvarsfrågor och beredskapsfrågor är oerhört viktiga. Och vi började redan dag ett med att bygga upp vårt försvar igen. Vi pratar om mycket pengar, men vi pratar också om att vi behöver samla kompetens. Och i den uppbyggnadsprocessen så insåg vi ju att men kulturen måste vara med. Kulturen måste vara med på den här resan. Det är en jätteviktig del av vår beredskap och behöver vara en del av försvaret. Så att det enkla svaret är egentligen ja. Regeringen tycker det är jätteviktigt. Några av dina partikamrater la en motion för 1,5 år sedan tror jag. De ville ge Plikt och Prövningsverket i uppdrag att undersöka möjligheten att krigsplacera kulturarbetare i deras professioner. Mm. Det är inte specificerat om det gäller konstnärliga ledare och teaterchefer, men hur tänker du kring det? Nu är det ju före min tid, så jag kan inte riktigt kommentera hur de tänkte. Men jag tror ändå att det pekar på att man vill att kulturen ska finnas och verka också i tuffa tider. Jag har inte hört att den här frågan är aktuell nu. Men jag vet att vi kommer att riva upp alla de här kloka tankar och funderingar som har funnits tidigare i det här utvecklingsarbetet som ju bara har börjat. Alltså vi har ju gett MSB i uppgift att kika på förutsättningarna att jobba med just det här. Vi vill ju ha faktabaserad liksom, kunskap innan vi tar nästa kliv. Samtidigt som det behöver gå ganska så fort. Vi behöver jobba. Liksom. Så att svaret på det är väl att vi kommer kika på det. Vi är inte där nu. Det är inte en brinnande fråga idag. Men det är nog inte omöjligt att vi kikar på kloka idéer som har funnits tidigare. Mm. Just för att kulturen behöver finnas även i brinnande och tuffa, under tuffa villkor och områden. Mm. Yes. Tack. Laven, vad vill du kika på? Jag tycker den här frågan är komplex. Mm. Den är väldigt stor och man måste ordentligt grotta sig ner i vem som ska göra vad. Jag tycker det var en väldigt bra presentation som gjordes här innan. Och jag vill också tacka Svensk Scenkonst för att man lyfter den här oerhört angelägna frågan. Alltså, att angripa kulturarv och kultur, det är ingenting nytt. Det är en stark ideologisk kraft att vilja förstöra civilisationer, mänskligt skapande, sedvänjor, kultur, för att kunna åstadkomma en historierevisionism och ta makt över samhällen. Det har auktoritära regimer, islamister på frammarsch i inte minst Afghanistan, Palmyra, attackerna som har skett där. Vi ser också hur kristna minoriteters kulturarv har skadats, förstörts i Irak och Syrien. Och det arbete som UNESCO tog fram under ledning av generaldirektören Adria Solai har varit helt fantastiskt tycker jag. Att man har befäst att konsten och kulturen och kulturarvet har ett mänskligt värde. Man måste ta det så pass långt att vi har konventioner om det här. Och att vi nästan kategoriserar det som mänskliga rättigheter. Människan har rätt att få veta sitt arv, sitt civila, civilisationens arv och skapande och sedvänner och så vidare.
Att de här frågorna nu är uppe är ju självklart med anledning av det förfärliga invasionskriget i Ukraina. Och det är samma ideologi, menar jag, som ligger bakom det. Att förstöra hela den ukrainska civilisationen, rätten till dess existens. Och självklart är kulturen, kulturarvet, scenkonsten, teatern under attack. Det är konst- och kulturutövare som flyr. Mm. Många av dem har dessutom kommit till Sverige och mött en hel del av dem som berättar sina historier om att man inte kan verka på teaterscenen längre. Man kan inte skapa på de platser där man tidigare har funnits. Det är en förfärlig situation. Vi har också många fristäder i Sverige som upprätthåller möjligheten för regissörer, konst- och kulturskapare att kunna få verka och fortsätta verka i Sverige. Det är en viktig insats som våra regioner och kommuner gör. Men vi har lagstiftning när det kommer till det civila försvaret som redogjordes för. Alltså vi har ju kulturmiljölagen, vi har arkivlagen, museilagen, där man säger att alla dessa verksamheter har skyldighet att liksom skapa en beredskap av undanförsel av föremål och så vidare i händelse av kris. Och nu har ju det här också förstärkts med anledning av att vi ser miljökriser även ske i Sverige. Inte minst under de skogsbränderna som var, men också översvämningarna som skedde i Gävle. Så det här måste vi ha beredskap för och det kostar. Så det är ett viktigt arbete. Men vad gäller just teatern och scenkonsten, den är ju mer komplex. För det vi ser i när det mest förfärliga sker, det är ju att teatern blir en skyddsplats. Mm. Det är det vi har sett i Ukraina. Där kommer människor för att söka tak över huvudet, få en plats att sova på, en bit mat. Nu är det ju så att den här ryska regimen är så grym att den också attackerar teatrar, förstör dem. För att de vet att människor söker skydd där. Mm. Men jag tror att det man måste göra det är att analysera vilken roll teatern och konst- och kulturskapare har. För att teatern står också för de här sedvänjerna, berättelserna, musiken som måste få leva vidare. Det är självklart så att man måste fundera på om enskilda personer är så pass viktiga för att upprätthålla kunskapen vidare. Men just teatrarna, scenkonstplatserna är också viktiga. Och där måste det finnas beredskap i händelse av en miljökris, men även i händelse av attack. Scenkonsten kan inte tro sig vara fri från det hat som den här ideologin står bakom. Att attackera det fria ordet och allt det som manifesteras på scenen. Och då tänker du att skydda konstnärerna särskilt för att bevara en yttrandefrihet också i samhället. Det är så du antar jag också tänker. Det gäller både och. Scenen är en viktig plats. Jag menar, många av de scenerna vi har i vårt land har ju byggts under tider där man vill uppvisa också scenen. Precis. Sådan. Ja. Så det är både platsen och konst- och kulturutövare. Men på vilket sätt det här ska arbetas vidare med, det har inte jag något svar på idag. Nej. Och jag tycker också, vill säga det, det är inte helt lätt att lagstifta på kulturens område. Vi kan ju bara direkt säga att ja, men teatern borde liksom museerna eller kulturmiljö ha en lagstiftning. Men teatern verkar ju under yttrandefriheten. Vi har ju varit väldigt måna om att teatern, scenkonsten ska få vara fri från politikens lagstiftningar. Men i det här läget så kanske vi behöver fundera om. Och det kommer ju då, frågan kommer ju på den så kallade posten som fanns förr i tiden. Att vad händer med armlängden? I ett sånt läge. Hur funderar ni kring det, Tobias? Nej, men jag tänker att det är ju liksom, det är väl så, kulturen, konsten är lång och kulturen är kort. På något sätt. Jag tänker att det, alltså vi pratar, nu pratar jag om liksom en krigssituation, hur man, det förutsätter ju naturligtvis att man bygger upp en infrastruktur för kultur och för scenkonst som funkar i fredstid, så att säga. Och där kommer det här med armlängds avstånd in lite grann. Alltså hur kan scenkonsten hitta, hur kan vi liksom bygga upp och tillföra kanske medel för att få den infrastrukturen att bli självständig och hållfast, tror jag, så att den sen ska kunna fungera i en krissituation, tänker jag. Nej, men jag tänker att det är jätteviktigt med armlängds avstånd även i en krissituation. Det handlar ju om att hedra de demokratiska värdena. Och det, återigen då, upprätthålla den mänskliga moralen. Och det gör man ju bäst genom att vara fri.
alltså detta är jätteviktigt för regeringen också. Alla partier står ju faktiskt inte för detta på samma sätt. Men regeringen gör det och är tydlig i det. Och det måste också finnas med i det här utvecklingsarbetet som jag pratade om tidigare, som vi nu har påbörjat. Jag vill också kommentera det som Laven säger, för du säger mycket klokt. Att det finns lagar som täcker och hjälper till mycket redan idag. Men de är inte tillräckliga och de kommer heller inte räcka framöver. Och det är därför som politiken måste kika på vad har vi för skydd idag? Hur behöver det se ut framöver? Med beaktan av det som Laven säger, att det är komplext. Det är svårt. Och samtidigt som vi inte får tulla på en armlängdsavstånd. Det vill säga att det är professionen som väljer ut vilken typ av konst och det som vi jobbar med. Politiken ger förutsättningar för den bara att blomstra och verka. Mm. Jag tänker så att vi vill ju alla bidra. Och det är ju viktigt att vi gör det också. Om en sån här situation skulle uppstå. Det är en viktig sak att ta med sig. För jag tror att alla är beredda att göra det också. Och att vi har med oss det när vi formulerar våra uppdrag. Och det jag framförallt skulle säga var att det är viktigt att vi formulerar det där uppdraget själva. Jag är väldigt glad över att vår region sa att kom med inspel. Vad tycker ni att ni ska göra om det blir en väpnad situation? Mm. Och då har vi ju en möjlighet att själva formulera det och bidra till det här. För det är klart att vi alla måste bidra om det händer något. Mm. Laven? Jag tyckte det var en väldigt klok mening som sades där från MSB. Jag vill bara lägga till den, att kulturen också ska kunna verka under svåra störningar i samhället. Många vänder ju sig till, under pandemin vänder man sig uppenbarligen till naturen. Då vill alla gå i skogen. Men under svåra kriser så tenderar människor att vända sig till sången, till berättelsen, till böckerna. Man behöver få höra någonting som är någonting annat än det förfärliga man upplever i liksom vardagen och den press och stress det blir i händelse av en krigsartad situation. Jag tror att scenkonsten och teatern är helt avgörande i händelse av kris. Som samlingsplats för ett minne av ett annat samhälle, en annan tid. Både kring det som tidigare har varit, men många gånger i berättelsen om vad som är möjligheten att bygga i framtiden. När de här verksamheterna attackeras ideologiskt av såna här krigsförande regimer och terroristorganisationer, så handlar det ju om att det också ska vara svårt för samhällen att återuppbyggas. Man angriper teatrar och museer och så vidare för att det ska vara väldigt svårt att bygga demokratiska samhällen igen. Det är lätt att bygga auktoritära samhällen. Det är mycket svårt att bygga demokratiska samhällen. Mm. Och det är just därför konsten och kulturen ska givetvis på sitt sätt vara fästa vid sina platser, för de berättar ju också något. Men man ska inte underskatta den betydelse man har för att samla befolkningen i händelse av kris. Det totalförsvarsuppdrag vi ger nu till museerna, det har vi också nu ett stort arbete framför oss vad gäller public service-kommitténs arbete. För att SVT och SR är också en del av totalförsvaret och kommer verkligen vara viktiga nu i arbetet framåt att nå ut till varenda svensk. Både vad gäller det breda uppdraget, folkbildningsuppdraget, kulturuppdraget, men också för att på så sätt se till så att svenska medborgare tar del av den samhälls- och nyhetsinformation som de skapar, för den är säker, den är robust och den är opartisk. Så alla har en viktig roll, men man behöver inte vänta på politiken att man ska peka med hela handen, utan gör det jobb ni gör idag. Fortsätt bygga demokratisk resiliens i vårt samhälle, det är det vi behöver mer än någonsin. Med upplysta och med en stark bildning i samhället så är det svårt också för auktoritära krafter. Att bygga en grogrund. Men du nämner SVT, alltså public service som vi säger, de bolagen och deras uppdrag. Och där, det är ju inte helt enkelt. Jag menar, det finns också en stor diskussion kring public service. Hur stor styrningen kommer att vara i en sån situation. Det är ju inte på något vis enkelt. Och där är det ju många som befarar att armen kommer att bli alldeles för kort och att man kommer att använda det i någonting som kan bli en sorts propaganda. Och det är ju en risk för scenkonsten också förstås. Jag måste bara kommentera det där med Sveriges Radios redskapsuppdrag eftersom jag sitter i Sveriges Radios styrelse. Mm. Alltså det finns ju en jättetydlig plan för att just komma undan allt det där. Och att det finns Sveriges Radio har ju ett beredskapsuppdrag, tydligt formulerat. Jag talar om diskussionen kring det beredskapsuppdraget. Ja. Det är ju inte enkelt. Jag menar, det finns ju en diskussion där några har ifrågasatt det. Och den har ju varit ganska ljudlig, inte minst i mediekretsar. Laven. Och du tror jag hänvisar till den här lagstiftningen som handlar om att till syvende och sist, vem är den som är publicist? Vi
ser ytterst sällan att en sån situation skulle uppstå. Inte ens i händelse av krig har till exempel den ukrainska regeringen kunnat styra över medierna för att delge information till befolkningen, utan det sker via fria medier. Vi ska inte någonsin behöva hamna i en sån situation i Sverige. Det här är fria bolag. Det är klart att skulle vi stärka, vilket jag menar att man borde ha gjort, public service-bolagens självständighet, så är det att grundlagsskydda dem så att de inte smalas av, eller att man kan angripa dem via ett smalande av budgeten. Men jag menar att det här är inte där vi befinner oss, utan det viktigaste nu är ju att de ingår i totalförsvaret, att de delger svenska folket med saklig, säker, oberoende information, och att de har ett fortsatt brett uppdrag så att de nu når ut till alla. Den största utmaningen, det är ju att vi ser en större andel av befolkningen som konsumerar, konsumerar nyheter mindre, och att den gruppen faktiskt växer. Där behöver vi angripa bildningen och kunskapsinhämtningen hos befolkningen. Ja, jättekort bara, jag instämmer i det. Det Laven säger mycket klokt här. Men det som regeringen ser och befarar, det är ju att de som jobbar med nyhetsförmedling, journalister och så vidare, de upplever ju ett ökat hot. Och därför så har ju vi infört en lagstiftning som innebär starkt skydd för den typen. Så vi kan jobba på många olika sätt för att säkra. Och det upplever ju scenkonsten också. Ja, det finns, precis. Så att vi jobbar hela tiden nu med den typen av lagstiftning. Vi stramar åt för att vi ska säkra upp fri journalistik, men också såklart fri kultur. Ja, men jag tänker det är ju lätt när vi återgår till det här med om konstinstitutionerna eller teaterna blir liksom propaganda. Hur nära det där ligger. Jag tror att det hänger, det är ju Vi tenderar ju att se på, när vi pratar om kultur och liksom konst, att det, vad är nyttan med det? Det har ju varit en del diskussioner med nyttoaspekten på och hälsa, hur bra är det för olika saker. Det är ju, jag tänker att det, vi behöver ju liksom stärka, och jag tänker från politikens sida, nu ni, håller ni ju på med kulturpolitik, så att ni, men jag menar, hela det politiska fältet behöver ju liksom gå in och stärka en känsla av att kulturen har ett värde i sig. Och den tror jag är, alltså där har vi ju liksom verkligen, det är en slippery slope, vad heter det? Alltså det har vi liksom under många år liksom glidit ner mot någon sorts avgrund, skulle jag säga. Om man tittar på hur vi värderar i ett längre perspektiv. Och då, det är ju lättare att kulturen blir mer av ett propagandaverktyg när där värdet inte finns. Det tror jag är superviktigt. Jag tänker en sista fråga, den är till er som representerar teatrarna här. Det är ju allt fler organisationer som går med i Folk och Försvar. Fackförbundet DIK har gått med till exempel, och jag gick igenom listan igår kväll, jag hittade inte svensk scenkonst där. Tycker ni att scenkonsten ska vara mer närvarande på till exempel Folk och Försvar? Laven nickar här nu. Vad tycker ni? Och jag tycker det var en jättesvår fråga. Spontant skulle jag säga nej, men jag tror att vi behöver fundera igenom det ordentligt. Spontant säger jag ja. Därför att jag tror att alla sådana kontaktytor med andra samhällsskikt, eller vad ska vi säga, områden, tror jag är bra för oss. Alltså vi behöver inte bara prata med varandra, vi behöver prata med andra delar av samhället. Ja. Samtidigt tycker jag att det är jätteviktigt att vi är en del av civilförsvaret. Och apropå det här med totalförsvarsplikten. Men den militära delen, det är inte helt okomplicerat tycker jag. Så att det är spännande frågor att tänka på, men det är väldigt viktigt att vi tänker på det och att vi formulerar det själva. Nej, men jag vill inte kommentera sakfrågan om man ska vara där. Men jag är inne på det som du är inne på. Alla samarbetsytor behövs, så många som möjligt. Och jag instämmer i din analys där om att kulturen lite grann har glidit ifrån. Så som att man inte förstår dess egen värde och så vidare. Och att den är en del i alla andra politiska områden också. Där har ju vi i politiken en viktig roll. Att hitta kroka i kulturen i skola, när det kommer till folkhälsa, när det kommer till försvar, när det kommer till alla politikerområden. Där behöver kulturen ha en röst. Men där menar jag att där kan ni också hjälpa till, och ni som jobbar i branschen. Nu får Laven sista ordet. Det kanske var kontroversiellt att tycka det här. Men jag tycker det, och det är faktiskt, de två senaste åren har jag blivit inbjuden till Folk och Försvar. För att även den militära delen av försvaret söker sig till kulturen. De vill förstå. Och det har inte kommit av sig självt att allt ifrån
liksom MSB, nu är det den civila delen, men att man intresserar sig för vilket bidrag kulturen har. Och jag blir ju förbluffad över frågan kring vilket bidrag kulturen har för att stärka demokratin. Jag menar, utan kulturen så har vi ingen demokrati. Mm. Så och för mig, det här, man måste finnas på plats, på de här platserna. Sen kanske frågorna krockar och man kan absolut inte göra samma sak och kulturen ska absolut inte ingå i den militära delen. Men att utöka vad man, kunskapen i samhället om vad man har att erbjuda, den är superviktig. Och sen tänker jag att i den här tiden, mer än någonsin, så är försvaret av demokratin det kanske viktigaste uppgiften. Alla verksamma, vart man än är, har till sin främsta uppgift. Samtalet, liksom ämnesöverskridande kring hur vi säkrar vårt demokratiska samhälle, måste fortgå i en kanske ännu starkare kraft och takt nu. Tack så mycket. Tack till alla i panelen. Tack. Tack. Och då ska vi få några kommentarer från Kajsa Ravin, generaldirektör på Kulturrådet. Camilla Asp kommer tillbaka. Välkomna. Tack. Kajsa, du kan väl börja med att kommentera det här samtalet. Var det någonting du tänkte på som intresserade dig? Ja, tack för inbjudan hit och tack för att jag får delta i samtalet om den här otroligt viktiga frågan. Ja, det finns väl hur många saker som helst att kommentera och jag tänker att väldigt mycket redan sagt. Men att kulturens roll i totalförsvaret, tänker jag, det är ju att fortsätta vardagen så långt det går och möjliggöra för människor att ta del av konst och kultur. Och jag tänker i det där så, vi har ju nationella kulturpolitiska mål. De förhåller sig både till yttrandefrihet, delaktigheten och kulturens värde för resten av samhället. Och jag tänker att det ska ju vara vägledande också i ett sånt här läge. Sen tror jag att det finns väldigt alltså, det är lätt att prata om allt det vi är överens om och tycker är självklart. Och jag vill gärna utgå också från det Camilla sa här om vikten av platserna, möjligheterna till också återhämtning, att tänka på framtiden tillsammans. Men jag tänker det finns ju säkert också konflikter och jag tyckte att, jag vet inte om det var Tobias som touchade på det här med under pandemin så behövde ju också de demokratiska rättigheterna inskränkas. Alltså vi kunde inte ha mötesfrihet eller demonstrationsfrihet på grund av smittorisken. Och det är klart att under kris, olika kriser som vi ibland inte kan föreställa oss, eller krig, så kan ju det där behöva fattas sådana beslut av riksdag och regering. Mm. Och vad innebär det för konsten och kulturen? Jag tror att väldigt många av oss som arbetar med konst och kultur till vardags, det är liksom en ryggmärgsreflex det här med yttrandefriheten och rätten att säga precis vad som helst i alla lägen. Och det där tror jag att, där tror jag att man kan behöva ha fler diskussioner. Vad innebär det här? Vad skulle det kunna innebära? Men sen såklart så kan jag reflektera vidare sen lite grann efter erfarenheten i Ukraina, för jag har mycket kontakt med min kollega där. Ja, absolut. Camilla? Nej, men det finns mycket att kommentera kring de här, men en sak som jag är oerhört glad för den här panelen som var tidigare. Nu ska inte jag recensera andra som står i en panel, men det här är ett uppbyggnadsskede som vi är inne i. Och mycket har varit kunskapsuppbyggnad under en längre tid. Där vi hela tiden har försökt trycka på. Det handlar om att bygga förmåga, gå från kunskap till att göra saker. Mm. Och den här liksom, mognaden, om man får uttrycka sig så, liksom den här konkreta, man vänder sig till kommunen och börjar fråga liksom, men hur kan jag bidra? Hur ska jag göra det? Det är så oerhört positivt och så viktigt liksom, att vi är där. Och det som är fantastiskt, för jag har jobbat i många myndigheter på många olika sektorer i samhället, så här, men på det här sättet som engagemanget finns i samhället att knacka på sig, hur kan jag bidra? Vad är min roll? Som jag ser från kulturvärlden, jag ser från näringslivet, från civilsamhället. Alltså det finns alla. Det är liksom hela grunden i ett civilt försvar egentligen. Att det engagemanget finns. För utan det så kan man ju lägga ner det. Men du, jag vet att ni har haft kontakt inför det här samtalet. Hade ni kontakt innan också, eller var det första gången som ni liksom matchade ihop er? Det var första gången. Just vi i alla fall. Just vi i alla fall. Men, jag kan säga MSB, vi har mest jobbat med kulturarvsfrågorna, för där har vi också ett regleringsstyrt uppdrag kring de delarna. Men vilken roll skulle kan du tänka dig att Kulturrådet skulle
kunna ha och få i en situation av kris eller krig? Ja, men det tror jag absolut. Och då säger inte jag liksom vad ert uppdrag är eller inte. Men hela grejen med en kris och krig, det är ju att vad behövs det göras någonting? Och då gör man det. Alltså då får man ju titta på vad har jag för möjligheter. Man tänder ju lite och ser. Så att kliva in och ta en roll, det gäller ju för alla. Vad ser du där, Kajsa? Ja, men jag tänker Kulturrådet, precis som under pandemin, så fick ju vi möta både de vi vanligtvis arbetar tillsammans med och stötta och möjliggöra för dem, men också för en väldigt stort kulturliv utanför det ordinarie finansieringen och relationerna. Och jag tror att det handlar om nätverk och att skapa platser för samtal, att fånga upp och att kunna samordna det. För det ser vi också när kriget utbröt i Ukraina. Då försökte Kulturrådet också samla information till Kulturdepartementet om vad som hände. För det är ju inte brist på engagemang och initiativ. Men ska de här initiativen också kunna på något vis stärka varandra, så inte alla springer på exakt samma boll, om det är flera bollar som behöver vara i luften, ja, då behöver vi fundera. Har vi den typen av förmåga, i alla fall att se behovet av samordning och peka på det så att den informationen kan ta sig vidare. Vi ska ju tala om kultursamverkansmodellen senare idag. Mm. Kan den vara en infrastruktur, en sorts maskin för det här? Ja, jag tror verkligen det. För kultursamverkansmodellen, det regionerna sitter på, är ju relationer till någon slags 360 grader. Ja. Både kommuner, civilsamhälle, fria kulturlivet, folkbildning och så vidare. Så där är de nära, och eftersom då regionerna också har hand om sjukvården och väldigt mycket annan central planering i ett län, så är det ju bra. Man har upparbetade relationer med länsstyrelserna som är statens arm ute i länen, så att säga. Så där tror jag att det finns mer att göra. Och jag tror också att pandemin igen gav oss många erfarenheter. Många, scenkonstverksamheten, ni ställde ju också om och satte igång och tillverka masker eller hjälpte till på olika vis. Mm. Skapade möjligheter för människor att bryta isolering genom digitala sändningar. Och så här. Otroligt viktigt. Mm. Så jag tror att faktiskt använda erfarenheter som är ganska färska för oss och fundera, vad lärde vi oss? Mm. Vad skulle vi göra annorlunda? Sen går det väl aldrig att planera för den perfekta krisen. Nej. För det händer alltid på något annat vis. Men att tillvarata de erfarenheterna och bottna i dem. Ja, Camilla. Nej, men jag tror det är en jätteviktig poäng det där att försöka samverka ihop. Det är inte lätt att bygga upp någonting nytt som man inte har gjort tidigare. Och det pågår många olika initiativ. Men kan man hitta kluster eller liksom någon motor, någon som stöttar, så tror jag det är superbra. Men jag tänkte också säga en sak, och det som jag hade egentligen tänkt säga tidigare, men vill ändå få det sagt, att MSB fick ju flera uppdrag på grund av Ukraina. Det handlade om att från regeringen då, att vad behöver Sverige göra här och nu, vad behöver vi göra på några års sikt och vad behöver vi göra längre fram då. Och i vår senaste rapport då, som var kring hur civila försvaret behöver utvecklas, så har vi ett pass om kulturen. För vi har jobbat mycket med det som jag sa tidigare, med de klassiska, med el, tele, de här infrastrukturdelarna och såklart skola och lite annat så. Men det vi skriver då att nästa steg, det är att få med kulturen. Mm. Och det är det enda området faktiskt som vi lyfter upp särskilt sådär tydligt, att nu behöver kulturen med i det här arbetet. Mm. Och sen måste jag tyvärr säga att jag ska åka tåg strax. Så jag avviker en liten minut. Ja, får vi se om du får höra Kajsas berättelse från Ukraina. Ja. Kajsa, jag vet ju att du har många relationer med andra länder, och inte minst nu inför den här stora internationella konferensen som du är central person i, som inträffar nu i början på maj. Men ge oss en kort bild från Ukraina. Nej, men jag tänker, vi pratar ju lätt om internationella konventioner, och vi pratar om att kulturarvet och Blue Shield och det ska skyddas och märkas ut och sådär. Men när jag pratar med min kollega Ladislav Berkovski, som är direktör för Ukrainska kulturinstitutet, och så säger han att men de här märkningen har ju också varit helt utmärkt för Ryssland att bomba precis det. Ja. Så att den kulturella infrastrukturen i Ukraina är ju mycket hårt åtgången. Och det gör ju att precis den här infrastrukturen som behövs för att kunna fortsätta vara producerande av konst och kultur i det läge man befinner sig i, den är ju utmanande. De hade till och med en karta på sin webb ett tag där de visade allting som bombades av Ryssland. Det var jättebra, man kunde gå in och klicka och se bilder. Jag har den här teatern är förstörd på det här sättet. De fick ju ta bort den, för det bara hjälpte Ryssland att bomba ännu mer precisionsartat. Och det här får man ju fundera kring då. Å ena sidan internationella konventioner. Det diskuteras nu, sitter Ryssland som ordförande i säkerhetsrådet. Mm.
Vi har internationella konventioner, vi behöver ha ett statsmannaskap på global nivå som respekterar de här internationella konventionerna och att vi påminner oss om dem. Och det som de också ser i Ukraina, då gör de ju olika typer av undersökningar under kriget. Och precis här innan jul så hade de gjort en stor undersökning och tittade på vad befolkningen, vad de såg, vad behovet av konst och kultur behövs det nu. Och vad vill de ha? Varför vill de ha det? Och då kunde man intressant nog se en väldigt stor skillnad mellan generationerna. Och det var absolut inte så som vi ibland kanske kan tro, att det är den äldre befolkningen som är mer van att ta del av konst och kultur som sa att behovet var som störst. Utan precis tvärtom. De sa att vi behöver bara överleva, liksom orka med det här. Mm. Medan unga människor och unga vuxna då kanske, inte vet jag, upp till 40-årsåldern kanske de räknade som. Men de uttryckte ett väldigt starkt behov av konst och kultur. Och då inte alls bara det här gå och klubba och ta en öl. Utan det existentiella, alltså samtidskonstutställningar, talteater, poesi. Inte det här enkla. Just för att kunna tänka om livet och framtiden. Mm. Så att det var liksom lite olika budskap där från olika målgrupper. Så jag tror att statsmannaskap. Och faktiskt respektera de här konventionerna. Ja. Tack så jättemycket, Kajsa Davin. Tack.